Hej! Välkomna hem till oss. Christian Jakobsson heter jag. Här bor jag med min familj på Kungsbygget. Vi går in och tar en kik. Då står vi i köket där egentligen renoveringen började. Vi skulle byta lite panel på väggarna typ. Sluta med att vi var en halv meter ner i marken och i stort sett varenda planka är utbytt i hela huset. Och nu ser det ut så här. Vi kör återbruk så gott vi kan. Gammal Höganäs vask här som vi köpte i Höganäs faktiskt. Ett IKEA-kök i grunden som jag har gjort lite specialhyllor och grejer eller specialluckor till. Och vi har hittat massa spännande fönster och andra inredningsdetaljer som vi har gjort på vårt egna sätt. Så köket är vi supernöjda med. Vår vision har ju varit att skapa ett mysigt hem utan att behöva ta några bolån. Samtidigt som vi vill ha nära till naturen och alla äventyr som den erbjuder. Så vi hittade ett gammalt ruckel får man nästan kalla det. Mycket projekt och det tycker jag är superroligt. Men framförallt det här med att inte ta några lån och göra allting så mycket som möjligt själva. Ja, vi har 45 kvadrat. Privatlivet får väl stå åt sidan ibland. Toaletten är väl ett bevis på det. Mysigt, svårt att gömma sig ibland. Vårt badrum inrymmer ett fantastiskt gammalt gjutjärnsbadkar tidigt 1900-tal. Vilgot älskar att bada och leka i badkaret. Han älskar även att götta sig på våran lilla soffa här. Man kan ligga och titta ut. Ni ser han har kladdat in hela fönstret här med god gegga. Vårt utehäng är supergött att ha regniga dagar som denna. Sitta inne och mysa vid brasan. Det finns gott om plats för både partys och gött häng. Utehänget har vi vänner på besök. Bjuder på svingött kaffe. Espressomaskinen står och jobbar för fullt. För att få min kära sambo att trivas ännu bättre här i skogen så beslöt vi oss för att bygga en baddamm. Senaste projektet i husets liv. 2,5 meter djup, nästan. Växtdel, baddel och god utsikt över huset i bakgrunden. Här har vi ju största anledningen att vi bor här. Vem vill inte bo med den här utsikten? Det är helt magiskt. Blåbärsris, goa ekar och som sagt en grym utsikt över trädgården.